Ljudet av vintage och kristallfigurer värda $10,000 som exploderade mot italiensk marmor var inte alls lika högt som tystnaden som följde. För en sekund höll hela Sterling Harbour Yacht andan. Sedan kom skriket. Inte mitt, utan hennes. Blair stod över mig, hennes ansikte förvridet i en mask av perfekt kurerad upprördhet, och skrek att jag hade förstört hennes estetik. Min rullstol, min specialbyggda titanmonterade rullstol värd $8,500, låg på sidan. Ett djur snurrade värdelöst i luften. Jag låg på golvet. Den kalla champagnen sipprade in i min klänning och blandades med den varma metalliska blodstrålen som rann ner för min arm. Jag försökte pressa mig upp, men mina armar gled på den våta stenen. Jag kunde inte känna mina ben. Jag kunde aldrig. Men när jag tittade upp på min syster och såg det rena, oförfalskade hatet i hennes ögon insåg jag något skrämmande. Det här var ingen olyckshändelse. Han hade tippat mig. Skriv en kommentar och låt mig veta var du lyssnar ifrån och vad klockan är för dig just nu. Jag skulle gärna vilja veta vem som är en del av vår gemenskap. För att förstå varför min egen syster skulle knuffa in mig i ett glasstorn framför 200 av östkusteliten måste man förstå rummet vi befann oss i 30 minuter tidigare. Sterling Harbour Yacht Club är inte bara en plats. Det är en fästning av utanförskap. Väggarna är klädda i mahogny som kostar mer än min årslön, och fönstren vetter mot en grå, övergående Atlant som känns mindre som en utsikt och mer som ett hot. Temat för förlovningsgalan var vit och guld, eteriskt, orörd, dit. Jag var den enda bristen i designen. Jag rullade in, iklädd det obligatoriska vita sidenet, min stol glänste mattsvart under mig. Jag hade tillbringat 3 timmar med att polera ramen, försökt få den att se elegant ut, försökt få den att försvinna. Det fungerade inte. Från det ögonblick jag kom in kände jag ögonen, inte de vanliga blickarna av nyfikenhet eller medlidande som jag hade vant mig vid under de senaste 3 åren. Dessa var annorlunda. De var skarpa, fientliga. En kvinna i en gyllengul klänning drog faktiskt bort sin man när jag gick förbi och viskade något bakom handen. En servitör styrde sin bricka brett runt mig, inte av artighet, utan som om jag var smittsam. Jag såg Alexander, Blairs fästman, stå nära baren. Han tittade på mig, sedan tittade han snabbt bort, hans ansikte spänt av något som såg ut som skam. Jag hittade ett hörn nära altandörrarna och försökte göra mig liten. Det var då jag hörde det. Viskningen. Den drev över från en klunga av Blairs influencervänner. Tillräckligt högt för att vara avsiktligt. Kan du fatta att hon tog med sig den där saken? Bästa en av dem och gestikulerade med en flöjd champagne. Blair berättade för mig att hon går runt i sin lägenhet utan problem. Det är sjukt att göra så här för uppmärksamhet på sin systers förlovning. Munschavins syndrom, mumlade en annan och nickade klokt. Blair är ett helgon för att hon står ut med det. Mina händer spändes som fälgarna på mina däck. Rummet kändes plötsligt väldigt kallt. Munschavin fejkning. Orden studsade runt i min skalle och kolliderade med verkligheten av de 3 titanskruvarna i min T10-kota. Jag tittade tvärs över rummet på Blair. Hon höll hov mitt i ballsalen, strålande i guldpaljetter, skrattande, rörde vid armarna och viskade hemligheter. Han fångade min blick. Hon log inte. Hon vinkade inte. Hon tittade bara på mig med en platt, kall bedömning, som en regissör som lägger märke till en rekvisita som inte satt på sin plats. Jag borde ha gått. Varje rationell person skulle ha vänt sig om och rullat rakt ut genom dörren. Men det gjorde inte jag. Jag förblev frusen, fångad i den osynliga bur min familj hade byggt åt mig långt innan jag förlorade mina ben. Du förstår, i min familjs ekosystem var Blair sonen, och resten av oss var bara bråte fångade i hennes gravitation. När jag växte upp var jag stötdämparen. Om Blair var arg var det för att jag var för högljudd. Om Blair misslyckades med ett prov var det för att jag inte hjälpte henne att studera. Om Blair var grym var det bara passion eller stress. Mina föräldrar, Brian och Susanne, möjliggjorde inte bara för henne. De kurerade hennes verklighet. De omdöpte hennes toxicitet till höga krav och min tystnad till lojalitet. Jag hade betingats lager för lager, år efter år, att tro att mitt syfte var att absorbera hennes skada. Att det var värt vilket pris som helst att bevara freden, till och med min egen värdighet. Så jag satt där i mitt hörn och lyssnade på främlingar som diskuterade min falska förlamning. Och jag sa ingenting. Jag svalde gallan som steg upp i halsen och sa till mig själv att det bara var en natt. Bara en natt till av att vara den goda systern. Bara en natt till av att uthärda det outhärdliga för att hålla familjefotot perfekt. Jag visste inte då att priset för min tystnad skulle gå upp. Jag visste inte att uthållighet var ett spel jag redan hade förlorat. Blair började röra sig mot mig. Folkmassan delade sig för henne. Hon gick inte. Hon smekte.
Hon höll en flaska champagne i ena handen som ett vapen. Hennes blick var fäst vid min stol, inte vid mig. På den svarta metallramen som vågade existera i hennes vit och guldfärgade fantasi. Säl, sa hon med hög röst, riktad mot Carrie. Vi måste flytta dig. Du förstör bilden. Hon gestikulerade mot fotografen som såg obekväm ut. Stå bara upp för fotot, okej? Bara i 2 minuter. Sluta vara så dramatisk. Rummet blev tyst. Viskningarna upphörde. Alla tittade och väntade på att bedragaren skulle avslöjas. Blair, sa jag med låg, vädjande röst. Jag kan inte. Du vet att jag inte kan. Jag vet att du är en lögnare, skrek hon. Hon sprack in i fasaden. Jag vet att du går när ingen tittar. Du vill bara förstöra det här för mig för att du är avundsjuk. Res dig upp. Hon tog tag i handtaget på min stol. Res dig upp. Och sedan tryckte hon in hjärtat. Tyngdkraften tog över. Världen lutade åt sidan. Jag såg kanten på marmorbordet. Jag såg glastornet. Och sedan såg jag ingenting annat än ett kaleidoskop av splitterande ljus. Smärta exploderade i min axel, min arm, min kind. Jag låg på golvet, våt, blödande, blottad. Titta vad du gjorde. Blair skrek, stående över mig och pekade med ett manikyrerat finger. Titta vad du gjorde med min fest. Mina föräldrar rusade över. Till slut kom Brian och Susanne, arkitekterna bakom denna dysfunktion. Clara, min mamma, kippade efter andan. Men hon knäböjde inte. Hon rörde mig inte. Hon tittade på champagnen som blöts ner i den vita mattan. Åh gud, mattan. Brian, hämta en handduk. Den kommer att fläckas. Res dig upp, Clara. Väste min pappa och tittade sig omkring på gästerna. Hans ansikte purpurrött av förlägenhet. Sluta ställa till mig sen. Sätt dig tillbaka i stolen. Jag försökte pressa mig upp igen. Min hand gled in i blodet. Jag kunde inte få någon hävstång. Jag var en sköldpadda på rygg. Hjälplös, omgiven av jättar som bara brydde sig om möblerna. Hon kastade sig. Blair skrek ut i rummet. Tårar strömmade ner för hennes kinder. Perfekta ivningstårar. Hon gjorde det med flit. Hon är galen. Och sedan föll en skugga över mig. Det var inte mina föräldrar. Det var inte Alexander. En kvinna i en mörk marinblå klänning knäböjde på det våta golvet. Obekymrad om glaset, obekymrad om vinet. Hon placerade 2 fasta händer på var sida om mitt huvud. Hennes grepp var järn. Rör dig inte, befallde hon. Hennes röst var låg, lugn och skrämmande auktoritativ. Försök inte röra på huvudet. Jag tittade upp. Det är Monica Vance, chefsavdelningen för traumakirurgi, kvinnan som hade satt ihop mig igen för 3 år sedan. Jag hade inte sett henne sedan min senaste kontroll. Jag visste inte ens att hon stod på gästlistan. Hon tittade upp på min syster, sedan på mina föräldrar. Hennes ögon var mörka, brann av en kall klinisk ilska. Du, sa hon till Blair. Hennes röst skar genom hysterin som en skalpell. Ta ett steg tillbaka nu. Blair blinkade, suckad. Vem tror du att du är? Hon är min syster. Hon fejkar. Det är, Vance ryckte inte till. Hon blinkade inte. Hon höll bara mitt huvud stadigt. Hennes tummar pressade försiktigt mot min käklinje för att stabilisera min ryggrad. Jag är kirurgen som återuppbyggde hennes T10-kotor. Sa det är, Vance tillräckligt högt för att de bakre delarna av rummet skulle höra det. Det är jag som skrapade bort benfragmenten från hennes ryggmärg. Och om du säger ett ord till henne kommer jag att göra slut på dig. Tystnaden som följde var absolut. Du ljuger, viskade Blair, men hennes röst vacklade. Ring 112, beordrade DR, Vance och tittade på Alexander. Säg att vi har en patient med ryggmärgstrauma inblandad i ett överfall. Begär polisöverfall. Min pappa frustade. Vänta nu, Monica. Det var en olycka. Clara bara halkade. Jag såg henne knuffa henne, så det är Vance. Hon tittade på min pappa med det förakt som vanligtvis är reserverat för bakterier. Och jag ska se till att polisen vet det också. Hon tittade ner på mig. Hennes ansikte mjuknade bara en bråkdel. Jag har dig, Clara, viskade hon. Jag går ingenstans. Bara andas. Och för första gången på 3 år, liggandes i en pöl av champagne och blod, kände jag mig trygg eftersom någon äntligen hade ställt sig mellan mig och monstren. Mina föräldrar gick omedelbart in i skadekontrollläge. Monica, sa min pappa och satte på sin bästa styrelserumsröst, den han använde när han försökte avsluta en affär han inte hade råd med. Låt oss vara resonliga. Vi är alla vänner här. Det var ett misstag. Clara är bara lite klumpig ibland.
Klumpig. Det är, Vans upprepade ordet som om det vore ett främmande föremål. Brian, jag såg just din dotter fysiskt attackera en förlamad kvinna. Det där är inte klumpigt. Det där är kriminellt. Brottsligt, skrek min mamma. Hur vågar du? Blair är offret här. Titta på hennes klänning. Titta på hennes sällskap. Jag tittar. Så det är Vans lugn. Och ärligt talat, Susanne, jag är inte imponerad. Blair, som insåg att tidvattnet vände, bestämde sig för att spela sitt trumfkort. Hon kastade sig ner på närmaste rena soffan och sniftade högt. Hon ljuger, grät hon. Hon har alltid varit avundsjuk på mig. Hon har fejkat hela tiden bara för att tortera oss. Fråga vem som helst. Fråga Alexander. Alla blickar vändes mot Alexander. Han stod nära det krossade tornet och såg blek ut. Han tittade på Blair och sniftade teatraliskt. Han tittade på mig som låg i röran. Alexander, säg det till den. Krävde Blair. Säg att hon går runt i sin lägenhet. Alexander öppnade munnen, stängde den och sa sedan tyst. Jag har aldrig sett henne gå. Blair, va? Blair slutade gråta direkt. Hennes ansikte blev kallt. Du tar hennes parti. Jag tar verklighetens parti. Alexander sa, du såg sjuk ut. Jag såg dig knuffa henne. Blair. Jag såg dig ta stolen och tippa den. Din förrädare, skrek Blair. Det är, Vans ignorerade det inhemska dramat. Hon drog fram sin telefon. Jag tittar på Klaras journaler just nu för till skillnad från er bryr jag mig faktiskt om fakta. Hon scrollade en stund och vände sedan skärmen mot rummet. Här, sa hon. Hennes röst projicerade till baksidan av den trista ballsalen. Patient, Klara. Operationsdatum, 14 oktober, 3 år sedan. Procedur, T10 och T11 spinal fusion och laminotomi. Kirurg, det är Monica Vans. Hon svepte. Här är magnetkameraundersökningen av hennes ryggrad. Ser du det? Hon pekade på en sparklig vit linje som skär av ryggmärgen. Det är en fullständig transektion. Det betyder att ryggmärgen är avskuren. Det betyder att ingen signal kommer igenom. Det betyder att hon inte kan känna, röra sig eller fejka någonting nedanför midjan. Hon svepte igen. Och här, sa det är Vans. Hennes röst sjönk en oktav och blev farlig. Är polisrapporten från olyckan. Mina föräldrar frös till. Brian, Susanne, det är Vans tittade på den. Du sa till alla att Klara körde vårdslöst, eller hur? Att hon var full, att hon förstörde sitt eget liv. Det var hon, insisterade min mamma, även om hennes röst var tunnare nu. Det var hennes bil. Hon satt bakom ratten när de hittade henne. Ja, det är, Vans sa att hon satt i förarsätet när ambulanssjukvårdarna anlände, men hennes skador, det specifika splittermönstret i hennes högra humoris och blåmärket på hennes vänstra nyckelben överensstämde med en kropp på passagerarsidan. Hon tittade på Blair. Och dina skador, Blair, där blåmärkena revbenen på vänster sida, den brutna högra handleden. Det är skador på förarsidan. Rummet var så tyst att man kunde höra havet krascha utanför. Du flyttade henne, sa det är Vans. Det var ingen fråga. Du drog din systers brutna kropp över konsolen och satte henne i förarsätet. Medan hennes ryggrad var instabil. Nej, viskade Blair. Ja, sa det är Vans. Men det är inte ens det värsta. Han klev närmare mina föräldrar. Olyckan inträffade klockan 23:42. 11:02. Samtalet registrerades inte förrän klockan 00:02. Hon höll upp 2 fingrar. 20 minuter. Du väntade i 20 minuter med att ringa efter hjälp. Jag stirrade på henne. Jag hade inte vetat det här. Jag visste att hon skyllde på mig. Jag visste att hon ljög, men jag visste inte om tiden. Varför väntade du i 20 minuter? Blair, frågade DR Vans. Var det för att radera sms'en du skickade medan du körde? Var det för att iscensätta scenen? Eller var det bara för att se till att du hade din historia rätt? Hon vände sig tillbaka till rummet. Vid ryggmärgsströmmar har vi ett koncept som kallas den gyllene timmen. Men egentligen handlar det om minuter. När ryggmärgen komprimeras börjar svullnaden omedelbart. Varje minut av fördröjning dödar tusentals neuroner. Om du hade ringt direkt, om vi hade fått henne opererad 20 minuter tidigare, kanske svullnaden inte hade skurit av navelsträngen. Hon kanske hade kunnat gå igen. Han lät det sjunka in. Du bröt inte bara ryggen på henne, Blair. Du stal hennes ben. Du stal hennes liv. Och du gjorde det för att rädda din egen röv. Min mamma satte sig hårt ner på en vit fotpall. Min pappa såg ut som om han fick en stroke. Blair stod ensam mitt i rummet. Hennes klänning för $12,000 såg plötsligt ut som en kostym. Det var en olycka, viskade Blair.
Du försökte avsluta jobbet. Kontrade det vans. Sirener skar igenom tystnaden. Alexander, som såg uttråkad ut, skar av förlovningsringen på Blairs finger och gick därifrån. När polisen trängde runt, Blair föll mina föräldrar på knä i vinet och blodet. Klara, snälla, bad min mamma. Säg till dem att det var ett misstag. Tänk på familjens rykte. Jag tänker på familjen, sa jag med kall röst. Jag tänker att du är skyldig mig något. Du stal mina ben, min karriär och min värdighet. Jag räckte telefonen till Mr. Stelling, min advokat. Du satte den på högtalare. Mr. åt MRS Miller. Vi väcker åtal för bedrägeri och misshandel. Blair riskerar 15 år. Om inte rummet frös till. Om vi inte gör en överenskommelse, sa jag. Jag vill ha skadestånd. $850 000. Likvidera sommarhuset, portföljen och gästen. Skriv under det ikväll så får Blair skyddstillsyn. Vägrar du, hamnar hon i fängelse. Skräckslagen skrev min far under sitt arv. Han skrev under lagfarten, äganderätten, aktierna, varenda ons av deras sociala status. Det är klart, viskade han. Är du nöjd? Jag är solvänd, svarade jag. Lämna huset om 30 dagar. 6 månader senare sitter jag på en byggarbetsplats som luktar sågspån och klor. Ovanför ingången hänger en banderoll, Vans adaptiva akvatikcenter. Jag spenderade inte pengarna. Jag planterade dem. Hem bränner ner allting, men rättvisa är ett frö. Jag tog då resurser de använde för att hålla mig liten och byggde en fristad där trasiga kroppar kan kännas viktlösa. Blair gick med på en överenskommelse och arbetar nu som värdinna. Fångad i mardrömmen av att vara vanlig. Mina föräldrar är utblottade och osynliga. Jag brände deras brev utan att läsa det. Jag har flyttat förbi hat till skapelse. Detta är avloppets rättvisa. Att bygga en framtid så ljus att det förflutnas mörker blir irrelevant. Jag tittar på den tomma poolen och föreställer mig vattnet. Mina föräldrars fåfänga betalade för detta, men de kommer aldrig att sätta min fot där inne. Jag vänder min stol mot solen. Jag är inte flickan i rullstolen längre.